Så välkommen tillbaka till en ny video. Idag är det lördag. Idag händer det grejer för att idag ska vi åka på isen. Det kommer massvis med folk. Stoffe är redan här. Han har varit här i 2 dagar så att vi körde lite igår. Syns väl där nere. Isen börjar bli lite dålig, lite mjuk. Det är tur att det har varit lite kallt i natt. Så, i den här videon kommer ni få se massa isåka. Och sen så kommer det massa folk, massa roligt folk. Typ kul på jul, Pysander, Gäddefors. Ja. Ni får hänga med på en troligtvis svinrolig dag. Det är ganska kallt så jag ska starta upp det här pisset. Jag råkade rasa utrampningslagret igår. Så jag vet inte hur den kommer må idag eller om det händer någonting mer. Det är ett jävla krångel med den här bilen. Så jag är lite trött på den. Så att det får hända precis vad som helst. Men vi kör väl igång och så får ni hänga med när det kommer lite folk och sådär. Det här är ju fan inte sant alltså. Ja, ja. Då har man tagit första turen. Och det höll 3 varv. Det finns ingen 3. Och kopplingen är helt kaputt. Underbar start på den här underbara dagen. Ja. Så var det med det. Så, jag ser problemet. Vi har ingen slavcylinder kvar där nere till kopplingen. Så att det är väl bara att gå ut och leta den på sjön. Se om vi hittar några grejer. Det är jävligt hårt och fint i alla fall. Det trodde jag inte att det skulle bli. Men det är det faktiskt. Och vi mätte sjön igår och då var det 35 cm ute på det djupaste och sen 37 inne vid land. Men det har ju hänt lite. Det har ju varit plusgrader i typ 2 veckor så att det har ju blivit något som är hård liksom. Men för att undvika dem så ska det väl inte vara några konstigheter. Här ser det ut som att det ligger något. Ingenting. Ja, ja. Jakten fortsätter. Här har vi ett nytt spår. Här ligger en del av dem i alla fall. Ser lite dålig ut den här. Ja, ja. Resten då. Vart har vi resten? Fy fan, det är så jävla tråkigt och så jävla typiskt alltså. Kolla vad som kommer nu då. Kula på jula. Din konung, han är först.
Fan går du? Hej! Hej! Var... Alla säger bara så här, ja, E46. Det hade aldrig hänt på en Volvo, vet du varför? Vad skulle Carl Adler säga? Vet du vad han skulle säga? Att jag behöver en Saab. Nej. Det är nog slutkört vårs. Kanske sista gången i år till och med. Isarna är ju inte pigga. Är det lite vemodigt? Ja, det är det. Den överlevde ju. Det skulle du inte göra. Dåligt. Det är en anledning att ha kvar då. Är det hela infästningen? Ja, infästning. Ja. För den har först blivit krökt. Och sen har väl antingen bussningen gått, bulten gått. Eller länkar mig gått. Ja, det eviga tänkande. Det är inget att ta reda på, utan det är bara att packa ihop. Vad tycker du om någon? Har du haft kul igen? Alltså du... Förbannat kul har jag haft. Förbannat. Det är ju... Det här är ju livet alltså. East Racing. Speciellt hemma hos förmedlen. Det är lite top of the line då. Ja, det var annat förut om man bodde på Råby. Det är idag man sätter ribban om man ska hit flera gånger. Eller om ja, alla bilar bara havererar. Ja, men jag tycker det har varit kul. Ja, det har varit skitkul faktiskt. Tvinnat har jag gjort i alla fall. Det var målet för dagen. Så att... Jag har nästan kört in i Clueless S14. Jag har nästan kört in i Järnfors Garage Vimer. Jag har nästan kört in i... Två utav våra vevlar. Det är väl så det ska vara! Det är East Race för fan!